då står vi här framför ett av de mest hemsökta husen i Sverige då. Som heter Fyllinge säteri. Vad sägs om att vi tar en titt inomhus? Ja, det tycker jag. Och för att tillägga då så sägs det att en kyrkogård, att det här huset har byggts på en kyrkogård då. Men vi vet ju inte riktigt vad som först går inomhus. Men det är dags att ta reda på det. Tjena, det är vi spökhögarna här. Roger. Gustav. Tja, Peter. Gustav. Kom in, det är bara att stiga in. Ja du Gustav, det är inte så att du kan berätta lite om husets historia? Jo, det är nämligen så att det varit en kyrkogård precis under detta huset och kommunen valde att riva kyrkogården och bygga ett hus vid 1800-talet och det visste inte jag när jag flyttade in här så det... Ja, det är hemskt. Ja, det är jävligt faktiskt. Ja. Ja du Gustav, vad är det för paranormala aktiviteter som försiggår här då? Ja, det är alltid från ljusstakar som väljs till, lampor som släcks. Klockorna drivs fram sig själva till en speciell tid och fönstren stängs av sig själva. Så det är mycket som försiggår. Det är mycket annat också, stolar väljs och lite sånt så. Ja, men det låter ju nästan som något klassiskt vi brukar vara med. Och det är ju det vi är här för. Vi ska hjälpa dig att ta reda på vad det är de här tack så mycket. spökena och andarna vill. Ja. Så vi sätter igång. Det tycker jag med. Ja, det är då här nere. Då är det mest aktivitet. Det uppe är inte så mycket, men det är mest av källorna kanske ni... Ja, det är oftast källorna och vinden. Ja, det är mest en del. Tycker att vi går ner här och tar en titt. Ja, tycker jag. Välkommen. Ja, det är då här nere. Källan som är mest... Ja, den här dörren brukar öppnas av sig själv. Som vi ser har den redan öppnats. Av sig själv så har vi då... Ja, här inne då det finns ett litet sovrum. Och där inne brukar det vara allt från klockor som visar sig själva och lampor som blinkar. Det är massor. Så jag tycker att vi börjar kolla där nu. Innan vi börjar dagens program har vi lite redskap med oss. Och de här är då till för att fånga de här spökena på bild. Så ni tror på oss. Så att det här är ju allvar. Så tycker jag att vi börjar med den här. Min personliga favorit då. Ghost Speaker XXX. Bästa som finns. Kan inte hitta något bättre ute i marknaden. Ja, den här lägger du på marken då. Så känner den av vad som helst som kommer förbi. Spöken, människor, vad som helst. Ja, den är kanonbra. Ja, det är riktigt bra. Sen har vi då den här. Ghost Translator. Den är väldigt användbar. Och vi använder den nästan varje program faktiskt. Den översätter då... Radiofrekvenser. Andarnas språk helt enkelt. Brus. Så vi kan förstå dem. Olika brustoner som vi fångar upp då via mobiltelefon till exempel. Och kan vi få lite ord och sånt som vi kan... Ibland till och med meningar. Ja, precis. Då har vi den här också. Det går vi runt med så här. Så känner den av om det är någonting i närheten. Någonting med energi. Till och med mycket energi. Att så börjar den pipa. Den är kanonbra. Ja, den är riktigt bra. Ni får se, ni kommer att använda senare i programmet ändå. Men nu tycker jag att vi Sätt igång. precis. Ja. Så ses vi snart. Nu låter jag er två göra det här jobbet. Ja, jag är väldigt känslig för sånt här så jag tror att nog jag går upp så kan ni lösa det själva. Vill ni att jag styr av strömmen åt er? Ja, det kan du gärna. Då fixar jag det. Tack så mycket. Då önskar jag lycka till. Tack. Innan vi sätter igång så vill jag bara meddela er att vi kommer försöka hålla våra toner så lugna som möjligt. På grund av att vi vill visa respekt för de döda. Så nu är det bara att sätta igång. Se om vi får kontakt. Den dörren var öppen precis. Det är jag nästan 100% säker på. Hör du ljudet? Ja, jag hör ljudet. Strömmen är ju ändå av så det kan ju inte vara tvättmaskinen. Här får den väldigt mycket kontakt. Ja. Håll på handtaget så brukar man känna. Och det är iskallt. Ja. Ser du? Så är de här. De har på sig. Det betyder att det är nästan som att någon precis har sprungit förbi här. Ja, precis.
Jag känner Helvete vilken vind! kall vind. Det är någon här. Jag känner Är det någon här? så härifrån. Är det någon här? I så fall, säg gärna ditt namn. De här rör på sig väldigt Ja, mycket. de rör på sig. Helt sjukt. Kan ni öppna någon dörr? Stäng den dörren bakom oss. Nej, då får vi gå till något annat. Jag känner en väldigt iskall känsla här. Det är läskigt faktiskt. Katten. Får testa lite rummet nu. Jävlar. Vad var det kallt nu? Fy fan. Jag känner direkt att det var riktigt jävla kallt. Här är det ju... Här är det fan minusgrader. Ja. Hur mycket är det? 14 minus? 14 minus. 14 minus. Det är helt sjukt. Ja. Vad är det här då? 20 plus. Fy fan. Det är ju helt Det sjukt. är mycket energi som absorberas. Ja. Vi har fått kontakt. Vi har kontakt. Är det någon här? Är det någon här? Har du något efternamn? Vad vill du? Bor du i detta huset? Nej. Nej. Förvirrad. Tappad. Helt sjukt. Jag är livrädd. Jag skakar. Ja, vi förlorade kontakten med förra spöket. Men vi får se om vi kan få kontakt med han åter henne. Den börjar pipa direkt. Mm. Vad vill du, Gustav? Vad vill du, Gustav? Så döda. Ja, det var det jag fick fram. Åh herregud. Varför vill du döda han? Har Gustav gjort något mot dig? Kan du säga det igen? Vi hörde inte riktigt. Kan du upprepa dig? Ja. Jag vet inte riktigt vad han Nej, säger. jag vet inte vad han säger riktigt. Kan du försöka? Han slog mig. Slog Gustav dig? Jag tror vi tappar. Det är dags att besöka det sista rummet. Kan vi se om vi kanske kan få mer kontakt. Roger. Roger. Roger.